Gott nytt år och god jul. Ja, det är faktiskt fortfarande jul. Nyårsdagen som det är idag är nämligen juloktaven. Det är alltså 8 dagar från jul. Så vi har haft 8 dagar av julfest fram till nu. Oktav är också ett ord ni kanske känner igen från musikens värld. På ett piano finns det nämligen 8 toner i en oktav. Och på tal om musik och nyår så har ju Erik Gustaf Geijer, vår värmländske allkonstnär och allvetare, skrivit text och musik till en sång som heter just På nyårsdagen. Och jag tycker den texten är särskilt passande inför detta årsskifte som vi står inför, med så mycket oro och funderingar kring framtid och dåtid. Jag vill gärna läsa texten för er innan jag sjunger den. Ensam i bräcklig farkost vågar seglaren sig på din vida hav. Stjärnvalvet över honom lågar, nedanför brusar hemskt hans grav. Framåt, så är hans ödesbud, och i djupet bor som ut i himlen Gud.